Hallå, jag heter Jimmy Brorsson. Jag har varit kock i 20 år och sedan ett par månader tillbaka är jag krögare här på Victoria-salongen i Trelleborg. Idag är det världspoesidagen och jag har fått äran att läsa upp en av dikterna, ett av bidragen till Sustainable Poetrys poesiutmaning för barn och ungdomar. Jag sitter här i Victoria-salongen som är original sedan 1909. Det är ganska mäktigt här och säkert lästs upp många fina dikter i de här salongerna genom åren. Här kommer i alla fall Lyckes dikt. Vi behöver vara snälla mot varandra och naturen. Blommor gör mig lycklig. De lyser som solar. Vi kompisar är olika som regnbågens färger. Olika är bra. Så är ömsesidighet för mig.